Hej, hej Linda. Hej. Vem är du? Jag är Linda Olsson. Jag bor i Stockholm. Har en man och en pojke som är 6 år. Min heter Tim och min man heter Tommy. Jag jobbar som musikalartist. Har gjort nu i skrämmande nog, vill jag på att säga. 16 år är det nog, tror jag. Jag blir alltid förvånad när jag tänker på hur länge jag jobbat som musikalartist. Och att det funkade framförallt. Tänk att det funkade. Men jag är från Norrköping från början. Har jobbat mycket på institutionsteatrarna. Göteborgsoperan, Malmöoperan, Stadsteatern i Stockholm och sådär. Och just nu så jobbar jag på Mamma Mia The Party. I höst kommer vi att se dig i On The Town i Jönköping. Precis. Vad gör du fram till dess då? Jag kommer fortsätta med Mamma Mia The Party. Vi slutar i juni. Så det blir väl säkert en, eller slutade jag, slutade i juni. Sen fortsätter de. Men så det kommer säkert bli att jag är ledig sen då, fram till vi börjar repetera första augusti. Vad skulle du göra om du hade 24 timmar i New York? Bara? Jag har ju aldrig varit i New York, det är jättekonstigt. Det borde jag ju ha varit, men jag ska åka dit såklart någon gång. Men jag tänker att såklart att jag skulle vilja se, gå på Broadway och inspireras av dessa fantastiska uppsättningar och människor. Det är nog det jag skulle lägga min tid på. Just. Jönköping har varit den här staden som man åkte igenom på väg till Göteborg. Förlåt, det har varit så. Det är det inte längre. Utan jag var där i höstas och såg Les Mis. För det första så tänkte jag just då att det var en strålande sommardag. Eller, nej, det var det inte alls. Det var en höstdag, men det var en strålande dag. Det var soligt och jättefint och man kunde sitta ute på uteserveringarna. Och tänkte just vad mysigt det är vid vattnet här och sådär. Och så var jag och tittade på Les Mis då också. Och tänkte just på Kulturhuset Spira, vad fantastiskt fint det är och vad fint det ligger. Och jag blev sådär positivt överraskad. Det låter nästan riktigt som man kan längta till hösten då. Ja, jag längtar sig jättemycket framåt. Det blir jättekul.